När din boll hamnar i en bunker ska du komma ihåg följande. Klubban får inte vidröra sanden före tillslaget. Detta gäller också övningssvingen. Om du vidrör sanden före tillslaget får du plikta två slag. Om du anser din boll vara ospelbar eller i ett svårt läge kan du droppa bollen på följande sätt enligt reglerna. Med ett pliktslag kan du gå tillbaka till det ställe där du slog ditt föregående slag. Med ett pliktslag kan du droppa bollen inom två klubblängders avstånd från det ursprungliga stället, dock ej närmare flaggan. Du kan också gå längre än två klubblängder bakåt i linje med flaggan och bollens ursprungliga läge så länge som du är i bunkern. Med två pliktslag kan du gå bakåt inom banans gränser i linje med flaggan och bollens ursprungliga läge, även så att du kommer helt ut från bunkern.